Hejsan! Idag så har vi haft vår andra sång- och danslektion. Och det var jättekul och spännande. Och idag på sånglektionen då så fick vi sjunga med mikrofon. Och vi fick också sjunga till vår bakgrundsmusik. För att innan så har en kille som heter Henning spelat så här piano. Så idag fick vi testa att sjunga med bakgrund. Så det var jättespännande. Och det är också lite läskigt så här för att ifall man kommer sjunga fel på final jam, alltså det finns ingenting att göra åt och liksom, eftersom det, man kan inte liksom spåra tillbaka eller så. Och sen på dansen så gick det också bra. Jag och Thomas då, vi danslärare, vi tränar lite på kameror och allt sånt, vad jag ska titta. För att det ska vara så tryggt som möjligt inför final jam. För jag tycker verkligen att det känns bra så. Jag ska öva lite till på texten så att jag inte glömmer bort den. För det skulle vara lite hemskt om man så här bara tappar bort sig. Men annars tycker jag att det känns tryggt så här inför final jam. Och idag har vi haft jätteroliga inspelningar. För att det var ganska så nyligen så sprang jag, Oskar och Hanna ner till havet. Som ligger precis här nedanför. Så sprang vi i då och hoppade så här med kläderna på och då blev det blött så och vi skvätt lite vatten på varandra och ja, det blev väldigt blött i slut, men det var jättekul verkligen. Sen vi spelat kubb och fotboll och så. Så det var en jättekul dag. Ja, hej då!